Hej. Du, jag måste låsa upp ditt... Hallå? Jag måste låsa upp ditt lås till din cykel. Det är kodlåset. 58... 1656. Okej, okay, tack. Vi hörs snart. Tja. Fan, nästa gång kanske. Men så här, annars så... Det blir inte så jävla stor roll. Det blir inte så jävla stor roll. Keep going straight, show as fate, for it never is too late for a man. I'd just like to dream of a cottage by a stream with my man, where a few flowers grew and perhaps a kid or two like my man. And then my eyes get wet, I most forget, till he gets hot and tells me not to talk such rot. Oh, my man, I love him so, he'll never know. All my life is just despair, but I... Where's the cat? Det är ju faktiskt episk gitarr det här.